Ja, det var vi där. Så att Stefan är färdig med farmningen. Han var på rank 49 gång. Då skulle man då skulle man rycka bort nätkabel på honom. Det hade varit riktigt roligt. Jag är rank 49 av. Raider. Kallus. Oh, tarantulan. Holy crap. Jag är nere så där någonstans. 50. Vanliga kallus. Så jag har 50, men jag har över 50. Jag har 50. Jag va? Oh. Nej. Hans jävla internet. Han är inte med så. Jag hör inte. Jag hör inte Lorenz. Pizza. Bägare. Sol. Sattig. Han är på sista igen så att vi vet. Amen. Och vet han om han ska passa. Sol. Yxa. Kopp nere. Hund. Bägare. Nu på sista berget, han ska rensa. Åh, nu är den borta. Kör ni super nu, gubbar? Ja, jag tar den nu. Ska ni köra och stacka? Gör det nu. Här, skit i det. Jag försöker dra ut på det här. Ja, vänta nu då. Kom igen nu, ta ner han. Nej, fan, hade vi undra eller? Nej, men det är ska vi köra Rat King eller? Ja. Ja, då måste jag byta. Hoppa nu då. Nej, gå inte på en. Gå inte på. Då kör vi! Fan vad skönt det. 93. Jävlar. Jävlar. Halva borta. Nästan hela borta. Oh my. Vänta, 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 vänta. Hoppa, hoppa. Nej, nu kör vi super. Han är nere. Ah, ja. Det var snabbast det jag har gjort. Andra plattan. Ja, det var det. Ja, andra plattan. Hade alla dragkick när vi tar dem så. Ja. Jag hade fullt mag. Jag stod hela första plattan. Ja, jag stod bara och höll i den. Det var så sjukt!
Hela första plattan skriver jag bara av sköter. Det där måste du lägga ut. Ja, jag ska lägga ut det.